Hallå, dagboken. Vi hade kokat älg färdigt. Oj. Botat matförgiftningen. Skaffat mer vatten. Var flitiga sist. Det är ju de här blåsvädren som blåser ner med kvistar. Konstantin sa på huvudet så att det här yttersta är inre laget och tvärtom. Kaninskinsmössorna är mycket bättre på alla sätt utom vikten. Den tar vi. En grad. Både vindskydd och värme. Då lägger vi tillbaka handstuken här. Så. Hur mycket pilar har jag nu?
4 pilar. En försvann i älgen. Det enda som stör nu är att jag har hälsa som är på halvfullt bara. Just ja. Vi ska gå tillbaks och slipa yxan vid... ...vid den där inga camp office. Så var det. Slipa yxa och kniv. Det kan vi roa oss med. Den femte pilen. Det är ju så också att... Den sårade djuren kan ju tappa pilen du är skjuten med på vägen. Nu har vi alla fem pilar. Sjukt nice. Anledningen till att jag tar den här senvägen tillbaks är att jag har åtminstone ena flanken fri här. Från varg. Så jag föredrar den. Oj. Jag glömde att jag tror jag sov igenom stödjan en dag eftersom jag mådde dörligt. Hålla mig på den här banan en stund eftersom jag har så mycket älgkött som är synd om det hinner förfaras. Titta en hjort. Den måste jag vara en stund. Tror jag.
Well. Inte för att jinxa, men det här har ju gått betydligt bättre än förra omgången Interloper. Tyvärr så räcker det med en varg här för att det ska ta slut, så att fortsatt iaktta icke-kaxighet. Aha, vad har jag gjort här minsann? Det är bra. Ska man säga. Frestande. Driva den mot huset. Och sen knäppa den. Inte så mycket för köttet som för huden. Run, girl. Nej, inte dit. Fuck. Ah, ja. Later. Later. Finns en grotta här uppe någonstans. Kanske lite mer ved. Jag ska fixa hela natten där. Då ska vi se. Så att jag kan göra en till pil. Nice. Nu är det banne mörkt. Nu ska jag se. Där är det bra att ha, där är det bra att ha. Nu vill jag kanske ha tid att läsa om. Just ja. Här hade jag grejer också. Det är heller mörkret, vilket kanske är ganska vettigt. Då
Då är det nog bara att gå och lägga sig. Slipa i mörkret. Plockade jag på mig någon slipsten? Det gjorde jag. Yay. Sharpen. Det är bara 3 per steg nu. Det var ju väldigt dåligt. Men. Man har en sharpening skill till och med. Fast den är dold, tror jag. Jag tror med den ökar så ökar antalet procent man slipar upp med. Ja, precis. Condition improvement har gått upp till 4%. Redan. Nej. Det är inte ens lite halvlöst på om man skulle ta fisk också. Think about his food. Blötsnö på min ära. Där är jorden. Ett nytt försök att driva den åt rätt håll. Fel sist. Don't mind me.
där. Börja blåsa så. De här eldstäderna man gör verkar inte dispona, så när man spelat länge så börjar det dyka upp sådana här, både här har varit landskapet. Shit. In that work. Which reminds me, det här är de sista 12 tändstickorna, så jag måste röra på mig snart och leta efter mig tändstickorna. Pretty well. Här kommer ingen björn, jag vet. Däremot kan det komma varg. Get through my hands. So hungry in my life. Fan också. Nu ses med vädret. Rosy tea för att inte maten skulle gå på noll. Det är extra surt när man har så lite tändstickor. Some place to escape this cold. Som nummer två.
på annat så får vi stanna hemma och banka fram mer. Banka fram. Ja, jag kanske ska ta använda hammaren istället. Den får stanna längre tid. Så är den billigare att laga. Could end up being useful. Säg något. Faktiskt. Men jag kanske bara ska ta och springa in köttet härifrån istället. Så slipper vi fler överraskningar. Det var typ en över 50% fryst som det tar så lång tid. Inte bra. Tycker man borde få lätt och göra upp eld inomhus. Tycker jag. Vi har de där skogsbarackerna nära Carter Dam kvar. Till exempel, där kan det finnas tändstickor. Det är 3 stycken. All right. What? Tog jag inte med mig? So.
passar nästan. Det är... Hacksaw har sina användningsområden verkligen. Close my eyes. Nope, no time. Den här var på 900 kalorier och när man har lagat till den så är den på 920, tror jag. Inte något när man snålar. Ja, men teerna har lite mer kalorier.
hörde vi nu. Oh, nice. Att mamma. Och läka. Så där. Vi slutar här för avsnittet och det är stan. Oh well. Tack för det här avsnittet. Bye bye.